Du är den absolut flitigaste, flitiga Lisan jag känner. Men är det inte hemskt trassligt, är det? Jo, jävligt trassligt. Men det är bara i vissa partier som det är så trassligt. Alltså det är tunt gång och jag har aldrig i hela mitt liv stickat med, tror jag. Men det här är ju inte så tunt. Vad är det för nummer på stickor då? 2,5. Oj, mycket. Får så filmar kram du på det eller vad gör lilla du? gumman. Nej, men inte nu, farmor, för fan.